Det blev 1-1 mot Sundsvall. Vad säger du om matchen? Första 10 kanske fick vi lite problem med pressspelet. Vi gjorde inte det vi hade tränat på och sen så snackade vi ihop oss och sa att det vi tränade på under veckan så det ska vi sätta på en gång. Och då tycker jag att vi kommer högre upp med i försvarsspelet och det gör också att anfallsspelet också blir mycket bättre. Och en bra första halvlek och starta andra halvlek där första halvlek slutade. Sen blir det en massa byten vilket gör att det blir lite svårare att få till ett bättre spel än vad vi hade de första 60 minuterna. Just det var ju en tydlig skillnad från på starten med matchen och sen så ungefär halvvägs in i första. Kan du sätta lite fler ord på vad var det ni ändrade? Vi pressade med lite fler spelare, vilket faktiskt vi hade tränat på. Men det är ju så att en sak är att träna på det. Det andra är att ha en motståndare som gör det svårt för dig. Och det här var ett perfekt motstånd faktiskt att få i januari. Att kunna korrigera redan nu. Och sen ska vi också jobba ännu hårdare i Dubai. Det här är också ett bra tillfälle att vi har haft ett bra försvarsspel förra året, men att göra det ännu bättre. Nu har ni 2 matcher in. Hur är den allmänna känslan hos dig? Så för min egen del så kändes det riktigt bra första 60 minuterna. Kändes lätt i kroppen och jag vet också med erfarenhet att det kommer bli bättre och bättre. Och kändes i alla fall, om man tar bort de första 10 minuterna av matchen så tycker jag ändå vi såg rappa ut. Högt tempo när vi hade bollen, högt tempo även när vi försvarade. Men sen är det så att vi är bara i januari och vi har läget på oss att finslipa de saker vi gjorde bra, göra dem ännu bättre.